var ett politiskt dåd av en turkisk polis som protesterade det som har hänt i Aleppo och försöker komma åt den relation som nu finns mellan Turkiet och Ryssland. Svaren intressanta nog är dock att både Turkiet och Ryssland säger sig naturligtvis då att de ska bekämpa den här typen av dåd, bekämpa terrorism. Det som är intressant är också att de två länderna som ju också har stött på olika sidor i Syrienkonflikten under senare tid har funnit varandra i gemensamma intressen där de enskilda staternas råkar vara sammanfallande i detta skede. Nu frågar sig kommentatorer, kommer detta att hålla eller kommer den relationen då som har byggts upp mellan Ryssland och Turkiet att brytas? Det vet vi inte ännu, men min gissning är att de skäl som gjort att Ryssland och Turkiet kommit närmare varandra under den senare tiden kommer att bestå. Ryssland under Putin och Turkiet under Erdogan kommer att förstärka och snarare sin målmedvetenhet att uppnå sina mål i ett skede nu när situationen i Syrien ser så annorlunda ut efter Aleppos fall. Mm. Ryssland har ju varit mycket hård i sin utrikespolitik, minst sagt, och står ju nära Bashar al-Assad och regimen i Syrien. Man säger ju att det här då är de direkta motiven för det här politiska mordet, och även då att det är ett hot mot demokratin såklart när en ambassadör blir mördad också på ett sånt här brutalt och öppet sätt. Relationerna Ryssland-Turkiet, vad tror du om dem i framtiden? Ja, som sagt, jag tror att de båda ledarna kommer att fortsätta den nya väg de stakat ut efter att ha varit i djup konflikt för ett par år sedan. Och att den vägen är att försöka du ger mig något och jag ger dig något. I Turkiets fall så vill de begränsa kurdernas ökade samarbeten inom länder och mellan varandra i olika länder. Turkiet har ju också ett sunni-intresse i generellt sett i regionen. Ryssland har sina intressen som har att göra med maktutövning i regionen. Inte någon särskild sympati egentligen för Shia, men för sin roll helt enkelt, och det är det vad de spelar på. Det finns ju de som väldigt snabbt drar parallellerna till mordet på Franz Ferdinand i Sarajevo vid ingången av första världskriget. Men det tror jag är en ytlig jämförelse, att det finns element av ett mycket större krig i regionen. Det är alldeles sant, men jag tror inte att detta mord är det som kommer att leda till det.